Hej allihopa, här står jag i badrummet som inte är hygieniskt eller snyggt eller tilltalande på något sätt. Så det är ju det är byggt på 50-talet. De har gjort några riktigt fula quick and dirties här inne, satt in några nya kakelplattor. Istället för att renovera hela badrummet så har man bara satt in en ny kakelplatta där den gamla har trillat ner. Och ja, ni kan ju tänka er hur äckligt det är. Jag ska visa er. Jag har tänkt lägga in ett nytt golv här. Jag har också tänkt måla delar av det här kaklet egentligen. Om golvet hade varit okej, då hade jag nog förmodligen bara målat det svartvitt rutigt och behåller de här rosa väggarna. För svartvitt rutigt och rosa, det funkar ganska bra ihop. Det är ganska en klassisk look faktiskt. Även om den är väldigt bold så är den ganska klassisk. Men golvet är så dåligt att det går inte. Och här har det nu kommit ett klickgolv i vinyl som faktiskt är vattentätt, och det ska jag prova. Så jag har tänkt måla de här väggarna som inte då är utsatta för allt för mycket fukt och vatten. De har jag tänkt måla vita. Och golvet ska jag då lägga det här klickgolvet, och sen ska jag bara skrubba upp duschen, och jag tror att den kommer att bli riktigt okej, bara den är ren. Det här tycker jag faktiskt är lite häftigt. Handfatet är lite coolt. Den här belysningen är ju faktiskt fantastico. Jag älskar den. Jag tror inte att den är godkänd. Men det funkar ju för mig och Peter just nu. Vi har inga små barn som kan skvätta vatten på dem. Tack och lov. Vi har ju nu gått från, ja, vad ska vi säga, ett 5 gånger så stort badrum. Gånger 5, för vi hade ju 5 badrum innan. Till ett som är då, jag skulle säga att det här badrummet är ungefär lika stort som en fjärdedel av det master badrummet som vi hade i Marquette. Men nu ska jag visa er the highlights and the lowlights om man säger så, av det här badrummet, och sen kör vi igång. Och sen blev det så äckligt så jag bestämde mig för att byta ut toaletten. Sådär, nu har jag skurat upp detta badrum, och det är alltså skurat från golv till tak. Allting var superskitigt. Nu ska jag köra lite målartvätt på det jag har tänkt måla vitt, och eftersom det här är en quick and dirty så kommer jag att lämna det här rosa kaklet inne i själva duschen, och jag kommer att måla bara typ härifrån och runt. Så när man drar för duschdraperiet så ser man inte det rosa kaklet. Sen kommer jag också måla samma färg på väggarna. Och det gör jag ju för att rummet ska kännas större. Jag vill inte hålla på och dela upp det. Som det ser ut nu så blir det ju ganska litet. Jag hade velat måla in i duschen också. Men då måste man måla med 2-komponentfärg, och då kan vi inte vara här inne på flera timmar, dagar, halvdagar. Så att vi bara lämnar det mot min vilja och målar det här. Så att först målartvätt, och sen ska jag torka av det med vatten, och så ska jag låta det stå och torka ett tag. Och sen kör jag på med en super primer.
vinylgolv, ett vinylplankgolv som ser ut så här. Det är supertunt som ni kan se. Och det består av en vinylyta och sen ett underlägg. Och de här golven, de är faktiskt godkända för våtutrymmen i USA och i Kanada. Osäker om det är så i Sverige. Ganska säker på att det inte är så. Men om ni vet, please let me know om de här är godkända för våtutrymmen i Sverige. Det här golvet heter Traffic Master och ja, det man gör är egentligen att man använder en vanlig mattkniv och skär ut och skär till istället för att såga. Vilket är ganska smidigt. Man behöver inte ta i speciellt mycket för att skära. Jag tog i på tok för mycket i början. Men nu har jag fått upp svungen, så det är egentligen bara att skära och sen bryta till formen som man vill ha. Och här har man då klister. Så man klistrar ihop plankorna. Ja, och de hade inte så mycket färger att välja på, så vi tog det här nu. Det är fräschare än det som ligger här hur som helst. Så vi bara kör på. Tycks nytt, fräscht. Man får inte basilskräck när man går in här. Det var faktiskt över förväntan tycker jag. Jag trodde inte att det skulle bli så här bra. Jag måste säga färgen. Jag målade då med en superprimer och sen målade jag då med vanlig latexfärg. Och jag måste säga, det rann nog så kopiöst. Så man fick gå efter med penseln och dra för att det inte skulle rinna allt för mycket. Men det är ju så att kakel suger ju inte åt sig någonting. Så det är klart att det rinner. Men jag måste säga, tyckte det blev riktigt bra ändå. Handfatet, spegeln och lamporna var ju faktiskt snygga från början. Och ja, det enda jag inte har gjort någonting åt är ju duschen då. För att jag är ju ett renlighetsfreak och jag kommer att skrubba duschen. Och jag kommer att skrubba bort färgen om jag målar duschen. Så att jag har bara skrubbat upp den riktigt noga. Och sen har jag ett vitt duschdraperi för här bara för att överleva. Men det var inte så tokigt. Det känns lite quirky, lite kul. Golvet var ju väldigt enkelt att lägga när man väl kom igång. Det var svårt att skära från början med den här mattkniven. Men sen när man kom igång och började liksom få till det, get the hang of it, då gick det väldigt fort. Det var väldigt enkelt. Det ser ut faktiskt som att det kommer att hålla betydligt längre än vad vi någonsin kunde tro. Så att det här blir väldigt intressant. Men
som sagt, jag vet inte om det här är godkänt i Sverige. Om någon vet, kommentera gärna. Går det att köpa den här produkten i Sverige för våtutrymmen ens? Jag vet att det går att köpa den här produkten, de här plastplankorna, för bara vanliga rum. Men är de godkända för våtutrymmen? Who knows? Kommentera gärna. Nästa vecka hörni, då är jag lite så här. För Halloween är ju på väg. Halloween kommer upp nu. Och jag har några olika ställen här runt huset där man skulle kunna göra så helt fantastiska Halloween-grejer och utsmyckningar. Så min fråga till er är, vill ni att jag gör Halloween-grejer? Jag tänkte nästan göra en liten Halloween-värld när man går in till huset. Alltså inte bara 3 pumper och ett ljus, utan här snackar vi Halloween extravaganza. Eller vill ni att jag gör vardagsrummet? Kommentera, please. Jag är lite så här back and forth. Så jag har inte riktigt bestämt mig vad jag vill göra. Så berätta för mig vad jag ska göra. Annars så ska ni ha det så bra. Vi ses igen nästa vecka. Ha det bra. Hej då.